Är det en eller två? Två är de. En springer till vänster om du är med. Nice, bra att du plockade bort den alltså. Åh, oh, vilka snipes! Kuntar. Woo! Good job, baby. Kissade jag lite på mig där. Nej, jag tror det kommer många som landar där nu. Åh, det kommer vara kaos. Landar nästan total, lite kaos. Utanför, tror jag. Nej, nu kör vi. Nu åker vi. Jaja. Ingen kommer ihåg en fegis. Ja, det är sant. Känner sig allbox? Jag fattar inte. Jag landar alltid dåligt, alltså. Jag kommer aldrig först. Det har aldrig hänt någonsin. Kör med Jumbo. Jumbo är ute och fixar och donar i trädgården. Tjena Simon, tjena Adam, tjena Leo, tjena Chewbacca, tjena Simon! Minnes också. Jubbo Fett, han är gal. Kör på bästa. Vad är mina stenar? Jag vill ha en sten. Ge mig en sten. Två döda. Jag vet inte Liva, det blir nog inte jättelänge. Babullen. Ja, nu kommer nästa på besök. Vänta, en till. Jag vill ha en sten. Nice, babullen. Använd Porta Fortet också. Det är en quest-sak, typ. Jaha, du. Då ska jag göra det så. Tänk nu på att de kan komma ut. Det fanns inga stenar den här gången. Nej, det ser inte ut så. Det är jättekonstigt om du bara kommer på den heller. Ja. Ja, det är lite surt. Man, här finns en sten. En sten. Kommer folk med mig. Kommer. Nu klarade jag questet. Det är bra. Ja, wassa, jag tycker det är helt okej alltså. Han där framme fick jag mycket träff på. Ja, sorry, jag snodde. Ja. Nej. Fint där. Ja, där är stenen. Den var ju inte så svår att hitta. Alltså. Hur synlig som helst. Hashtag hata hunting. David. Du vet ju att den är bra. Kommer två stycken bakom oss från samma håll som vi kom. En buske. Ja. Fortfarande ingen hunting rifle. Nej, jag trodde inte han skulle hinna ladda om. Jag går nog för res. Ja, det borde du hinna hur lugnt som helst faktiskt. Du har inte börjat röra på sig än heller. Det är sant. Ja, det är det Elin. Absolut. Hunting rifle for the win. Att de inte skjuter sönder trädet. Eller pucko. Ja, de skjuter hunting på dem. Eller hunting, de skjuter. Lite mer snabbt då, Mini. Nu är det folk i Dusty med. Hans kompis stannar i cirkeln. Siktar. Ett hopp. Han är låg. Ett hopp på. Jag har träffat fyra skott tror jag. TSM Dequan. He died. Men jag hör massa mer skott. De kommer uppifrån höger med Southwest. Jag vet. Jag mår bra, Altin, brorsan. Hur mår du själv?
De pushar nu. De är med här. All right, Papito. Oh, en close. Vänta. Men de bör ju vara fler kvar här uppe med. Ja, det är de. 100%. Hashtag jo är allt man får av dig idag. Du är själv, för jag kan inte bygga. Ingen här. Jo då, de är här någonstans. Under dig precis. Den var nära på att gå in. Jag tänkte det. Nu David åker vi. Vad sa du att du behövde? Rocket skott. Ligger 46. Man får mycket metall också från de här. All right. Vi har 999 wood och vi måste springa nu. Ja. Oh. 17 kills, det är ändå bra. Det är många kvar också. Ja, fasiken. Det kan bli riktigt nice detta. Bara för att vi jinxar det nu också. Är det inte säkert? Ja, det är sant. Nu dör vi på det. Det som känns jobbigt när man har de här är att så fort du börjar springa vanligt så går det så jävla sakta. Jag vet. Det är samma när man hoppar. Man bara hoppar så att man ska flyga. Så man, nej. Ja. Jag ser folk i Salty. Kom här. En till där. En till. Två till kanske. Tänk på att ni är utanför cirkeln. Eller stormen. Tog en. Är folk till det? Nej, ganska långt bort. Han är HS och inget, ingen armor kvar. Jag pushar. Är det en eller två? Två är de. En springer till vänster om du är med. Nice, bra att du plockade bort den alltså. Åh, oh, vilka snipes! Fint där. Woo! Good job, baby. Kom du? Uff, vad nära. Jag sitter en buske där nere i den under mig. Ja, det gör det fan alltså. Och det kommer en tredje där nere från. Och en fjärde dessutom. Han är taggad. Fasiken, måste jag komma och hjälpa dig nu? Han är taggad också. Oh, nice, oh, bullen. Applåder, applåder. Nu kommer snart stormen. In i cirkeln. Är han vid det? Ja. Nej. Inte länge till. Woohoo. Okej, det är tre kvar. Ja, som sagt, två vet vi vad de är. Eller tack. borde ju vara eller... två där uppe, tänker jag. Ja. Tjena Talal. Behöver du hila dig? Jag har droppat medkit. Nej, jag har medkit. Han tittar på oss. Jag ser det.
Åh, de kommer in med. Skjuts ändå. Åh nej, åh nej, de langer nades. Jag stänker bakom dem. Nice, bullen. Bra spelat, mannen. En kvar. Bakom mig. Yay! Westen. Jag kommer inte hinna hem. Eller hinna hem. Hinna dit, menar jag. Där är jag. Hur fan kommer han dit? Nej, jag tror det. Taggad. Taggad igen. Taggad igen. Död! Vilket game vi drar till med, du. Den var fin, den var fin. Den är inte dålig, alltså. Vad sa vi att vi hade? 28 kills.